Det är en kväll i juli. Solen har just rullat ner bakom de blå åsarna, men himlen är ännu ljus och svalorna svindlar i snabba skär runt Leksands gröna midsommargrop. Midsommarstångens björklöv har vissnat, men ur gropens feta mylla har den stora teaterscenen vuxit upp. Som så många kvällar förr, under så många år, har ett par tusen män, kvinnor och barn slagit sig ner på gropens sluttningar. Den mörkblå ridån fläktar i kvällsbrisen. Över proscenet står målat ett spel om en väg som till himla bär. Vi ska följa Mats Ersson på den vägen genom Rune Lindströms sex tavlor. Nu börjar det. Den stora kofällan har pinglat för tredje gången. Framför ridån träder nu kurbitsmålaren, gamla tiders vandrande dalmålare. Han bär näverkunt på ryggen och penslar i hand, men han är grå av ålder. Det han ska berätta för oss är ett minne från hans unga dagar. Jag är en enkel målare, gesäll. En olärd man, och det kvittar vad jag heter. Men du har bett mig komma hit ikväll för att måla krus på dina salstapeter. När du sitter i din höga stånda här med pyts i näven och röra färg ut och rök och vitriol, jag målar himmelrike över spindelväven. Jag målar dig jag bild vid bild, en rad där högt de röda blomster holkar buga, och du kan följa under krökta blad den hela nådens ordning kring din stuga. Så bör du därför vara allvarsam och i sakt mod knäppa dina händer och i stum betraktan träda fram och titta in i himmelrikets länder. Jag målar upp en gubba på din vägg som full av list kring liljestånden strövar, med römpa under skört och killingskägg. En herrekar med käpp och horn och klövar. Och jag målar upp Gudfaders egen bild, där han går fram på ljusa blå ängar och vinkar med sin hand så god och mild bland lökarna i örtagårdens sängar. Och jag målar de profeter där de går på höga berg i soligt söndagsväder. Och jag målar folk som under tempel stå och svänga palm och saltare till vita städer. Men ändå,
jag målar som ett sirligt band. Och mitt i tavlorna du ser det vandra två själar ifrån det gröna Dalaland som voro kärligt fästa vid varandra. Den ena var en lilja på sin äng. Hon hette Marit och var god och sedig. Den andra var en fattig legodräng. Han hette Mats och var helt ung och redig. Och nu får du höra denna sagas hemska slut. De lät ej den liljeknöppen växa. Ty kom de ju med burar och med krut och togna fast som tröll och häxa. Så målar jag då först den dystra sal där häradsrätten sitter tyst och ruvar. Och socknas lagman håller lärda tal om herrans domar över fän och tjuvar. Det är ej himmelrike eller helvete. Det är ett penseldrag utav dem båda. Det är ett rättarting jag nu ska ge. Och Marits dom du får besi och skåda. Här har vi sete och stämma i ting. I domarring och tolmansting. Förståndige herrar tolmen, socknens förmändes vikes, högläre kyrkoherde. Här ut i Svea rikes namn vi nåder stadga, varna och förhålla och gripa domängens värjo och konungens värd att i herran om skipa dom och rätt efter eviga orden. Vi är och herrans värd här på jorden. Vi är och herrans värd här på jorden. Lys, vilket talet vida omkring att djävulens välde bredes ut som en frätande lut och sakerna gällde gruvligt och grovt trolleri. Vederstegliga faror, konor som gett sig hinhål i våld och lägger sin snaror för oss kristtroende ut av vår fänad. Domen är vår, av gudlig förlänad. Rätten lyfter stånkorna och dricker. Vår herre kommer nu stillsamt in i salen. Han bär långrock, blommig väst och käpp med silverkrycka. Herrn är främling här på trakten. Herrn vill övervara akten. Jag ska ej uppehålla er. Snart är mitt ärende gjort. Jag har en bud. Och eftersom jag kommer ifrån högre ort så tarvas blott i rättsliga och nådiga beslut. Träd fram inför vårt anlöde. Din kasus talar ut. Jag vill föra med mig hem en du. Jag ej vill från mig skilja. Så obetydliga ting den plägar rätten strax bevilja. Marit förs nu in i handklovar och ett eländigt tillstånd. Marit Knutsdotter, trots du lekar ränne vändor i vattendragen, ränne resor i skampalslagen, redlige kristne dig trollkona fekar. Bockarna stånda med blodda hudar, slak av dansen i häxavattstömnet, där du ytterst på blåkula kumlet, spängde i långdans med satans brudar. Trollkona! Trollkona! Onde koksar, skam och krytter och döda toksar! Mälden ruttnar i nya vingen. Hönsen tvilar med huvud i vingen. Hustru min gav du verk i handen. Så har du trollat på alla landen. Rännele! Marit Knutsdotter, domen är sagder. Stegel och hjul och båle lagder. Så månde du taga din jotan i famn. Detta är domen. I herrans namn,
I Herrans namn. Vår Herre och Marit blir ensamma. Vem är du? Jag är Gud Fader. Jag är oskyldig, Herre. Jag vet det, Marit. Jag vill inte dö. Var inte rädd, Marit. Du ska inte dö. Men jag är så rädd för bålet mitt och helvetesglöden. Den glupande helvetesglöden, den finner du inte där i dalarna bortom döden. Den brinner här. Och döden är bara vilan till rikare blomning och blom. Gehenna är bödelsbilan i människors dom. Kom nu, Marit, så går vi hem till mig. Drängen Mats Ersson sitter mol alena i stor bedrövelse när hans vän kurbitsmålaren, nu en ung och siratlig karl, besöker honom. Vi sitter du så ensam här? I gruvelse och svårt besvär. Helt visst, jag är i själanöd. Idag, min käresta är död. Det tog henne från min syn och förde henne ner till byn. Det kom ifrån sjöstrand och bur och rep på klov i hand. Det bundde henne som ett djur och satte henne i en bur. Den stängde dem med bom och spak. Den slängde dem på vagnas flak. Det foro innan ljusan dag och gav henne hugg och slag. Och ingen var så renlig väl. Och vitare var ingen själ. Nu frågar jag mig, natt och dag, vi ska en skuldlös lida slag. Din klagolåt mig vånda gör, min vän. Vad ska du ta det för? Jag tänkte gå till himmelens hus och språka med Herran utan krus. Hos honom som allting styr och vet, jag tänkte få tala i ensamhet. Jag ville kräva en rättvis dom hos honom, den uppe i himlen om. Kurbitsmålaren tar Mats med sig till första raststället på den väg som till himla bär, profeternas fäbodvall. Där träffar de den karske Elias, den gnetige Jonas och den melankoliske Jeremias. God afton, goda herrar! I saktmod hälsa eder! Vi på jorden har förnummit eder visdoms stora heder! God afton, unga karar! Det är varmt när dagen varar! Det är till att vara ute på långväga färd. Vi har kommit från de jordiska landen. Du är skröplig till naturen. Du är ängslig och tär. Du har någonting som gnager dig i anden. Jag är kommen för att söka Gud Faders hus i de blåaste höjdernas salar. Jag har hört hur de himmelska orgonas brus tonat ner i det jordiska dalat. Jag har hört ett förlossande löftenas ord om en stillsam och nådefull konung. Jag har hört om ett sällhetens dukade bord om länder som mjölk och honung. Jag är kommen för att spörja om vägarna dit där de gyllene harporna tonar. Jag är kommen för att finna den klädnaden vit och att vinna det saliges krona. Kraft och torden heter vägen till Herrans tron. Och av krigiska lurar den skallar.
Du ska rusta dig och vandra som en stridbar person mellan spelande kvällsröda tallar. Må du lita till din kaske och låta din blod och din håkan i fanen betvinga. Må du vandra stusk och trotsig i otubat mot där de häriska visorna klinga. Du ska tära bäska örter i en mager klostergård och i fasta ska du knyta dina händer. Du ska vandra oavlåtligen så tigande och hård och med säckväv ska du jorda dina länder. Färd och längtan heter vägen och drivande vind ska dig slunga på vanskliga vågor. Men där borta, bakom bergen, ståndar himmelrikets grind och det ljungande änglasvärdets lågor. I det stora mörka djupen, där de svarta källor sova, och där ångerns vilsna fåglar svinga hen på vingar dova, där i nöden ska du finna någons hand i dina händer och i ljuset ska du brinna som ett irrblom och försvinna. Tack, i värdiga profeten, för alla goda råd. Det var mycket att hålla till huvudet på en gång, men jag tar och gömmer undan det som massor förråd, ju som vänder har på forvägen lång. Ja, jag säger samma ledes. Jag är skyldig henne, tack. Men nu måste vi allt knalla oss av stad, för det skymmer alla redan över Karmels gröna klack, och det är långt till Jerusalems stad. Mats och kurbitsmålaren vandrar vidare. På allmänningen utanför Jerusalem vallar Simon Peter och hans herdedrängar sina får i barvinternatten. Det är nära jul. Ett valjon är jag vorden, jag bär ett kid i fan. Och tackorna i jorden, dem har jag givit namn. När vinterväder svida och ulven går i flock, det bräka vid min sida och ty sig till min rock. Nej, Sigurd, vad heter den präktiga stad som ståndar med höga fönster i rad och pekar så högt med tinnar och tak över gator av guld och blåa gemak? Det är Jerusalem, den staden så ljus. Och där är Simon, den spetelskes hus. Och det är folket som gångar så sakta ligga fram. Är det Kanans barn? Eller är det Efraims stam? Hör du, den är under träna. Du med de där fina kläderna. Jag undras vad du heter. Jag heter Simon Peter och jag är herde här i byn och äger socknas hit. Hur många kriter föder du? 12 får fjös och gör den nu 5 stycken feta kalvar till marknaden efter pingst. Och så har jag tört och du. Men har ni inga gruvor här nere i Jerusalem på Helga bergens slutning? Jo då. Vi har ett par med Gion. Men högst på berget Sion, där har vi stora stöten och hyresräntemutning. Men säg, vad heter fogdan som över er ska råda? Hans namn, det är Herodes. Och han är hemsk att skåda.
Men stämman i Jerusalem, den stora rådet kallas. Men lagman är Pilatus när något ska befallas. Är det du som vet så mycket och verkar så klok och är stor i den andliga växten? Ser du, när jag går och fundrar, då bär det rakt bort i tok. Men du som är skrivkar och läser i bok, du kanske kan lägga ut text. Jag har gått och grundat och tänkt som så här. Det är mycket som fäderna skänktes. Det är mycket som präster predikar och lär. Men är det riktigt säkert med himmeln och det där? Eller är det bara sånt som vi tänkt? Simon, det är så att min kärsta har dött. Är det sant? Allt det där jag vill tro på. Att när Marit har lämnat sitt jordiska kött. Är det alldeles sant? Att en himmel har mött. Och fått hemman den uppe till att bo på. Det tror jag. Som allt ska bero på. Si, jag är er stor glädjebudar, som er allom skall vederfaras. Både för hedniska folkslag och judar, frälser mannen i nåde förklaras. Gack till byn, där skulle ni finna snidaren Josef, ett barn och en kvinna. Och detta märke er giver jag, att nu är kommen den signade dag. Vandra och gå, att jungfru Maria besöka och vänta med herdar på spiltornes strå och knäna för konungen kröka. Nu Mats har jag fört dig så långt jag kan. Jag måste hem och slå tegen. Ser du Mats, härifrån måste varje man gå ensam de yttersta stegen. Adjö, min vän. Adjö, Jeff. Mats Ersson vandrar ensam men säker åt Betlehem till. Just i vägskälet där stigen från Betlehem och landsvägen till Jerusalem möts sitter Gammeljärk, det är Satan, på skomakares vis och sular ett par skor. De börjar prata och samtalet slutar med att den listige gamle ger Mats ett par skor som ska leda honom rakt in i fördärvet. Ty himlar stånda bland ros och oliv. Den ena är vit, den andra är röd. Den enas väg heter lust och liv, den andras ånger och död. Men båda bär över diset var sin bemålad devis. Det förlorade paradiset, det förlorades paradis. Ty gårdar lyste dig finna och nå. Den ena är död, den andra är liv. Den ena talar om vinna och få.
den andra försaka och ge. Men högt över lovet och priset, det toner i kvällningens bris, det förlorade paradiset, det förlorades paradis. Tu kronor räckas i pärla och dank. Den ena är rätt, den andra är skuld. Den ena är knuten av törne och tank, den andra av klaraste guld. Tre ord slå i guldet beviset, tre ord stå i törnkransens ris. Det förlorade paradiset, det förlorades paradis. Och nu, när jag blåser i hornets rand, du må du betrakta ett paradisland och fritt må du skåda det som av vi båda kan bjuda dig belust till daglig spis och nämns det förlorade paradis. Det förlorade paradiset öppnar nu all sin vällust inför Mats häpna ögon. Det är i kung Salomos julstuga. Julbordet står rågat med kusar och stånkor. I taket gungar julfågel. Till stråkarnas heta gnissel dansar gästabudsfolket in. Vildare, ölet flödar, fiolerna surrar, fötter snor, kjortlar fläktar. Mats fängnas av ljuvligheternas mångfald, mest likväl av stopens starka dricka. Och vart efter klunkarna sköljer strupen vinglar han med i den brusande leken. Då avtågar gästabudsfolket och Mats och kung Salomo blir ensamma kvar. Men än finns öl i stopen. Här är himmelens lapp. Här är sjungande sång. Här är riket. Jag skönjer dig gärna. Och som kan säga, en vägen var lång. Och som kan säga, den porten var trång. Han har aldrig vandrat där. Som rullar på mitt bord, förlustiga kamrater och alla tomma ord. För alla långa vägar som ingen orkar gå, och alla gamla salmer som ingen kan förstå. Dom! Skickar vi åt Sandrum, här dricker vi från Randrum. Och ni kom vi i slotten om, och ni kom i botten om. För kringlor och knäschaner som dinglar på min blus,
förtöstiga bulvaner som vingla i mitt hus. För pigorna som snyftas på gömda bruden i. Och mödrarna som gråter på blåa vattsäckskri. Skrik om vi åt fanden om, hej, ryck om vi åt randen om, och vick om vi i slotten om, och lick om vi botten om. För all den stora visdom som kväller ur min mun, för alla feta fogdar som rövar mina pund, för alla gamla sagor om bänglarna och skam, och alla bondedrömmar om helgonfolk och lamm. Ja. Stopp! Skickar vi åt Sandrom, hej, skickar vi från Rannom, och ni kom vi i Slottom, och vi kom vi på Hönom. Tung och yr av ruset tumlar Mats till golvet och somnar. Kung Salmo är ensam kvar i sin julstuga. Han blir allt dystrare till sinnes och blickar tungsint ut i vädret medan ölet rinner ur hans stop. Jag är lejonet av Juda, son av törst och ökensand. Rolöst driver jag om natten fram och åter i de stora tomma salarna, där viskar mig ibland någonting som går i ensamhet och gråter. När jag vandrar under myttnarna i örtagårdens gång, och när solen lyser morgonblek på bladen, som ur fjärran lundar stiger det en gammal pilgrimsång upp mot muren vid den högt belägna staden. Det är gamla, gamla Juda i en evig välfärdssalm, ska det sjunga som en längtan söker djupen. Det ska breda sina kläder, det ska svänga påskens palm. Men med vemodsklang och barnagråt i strupen. I den gömma aftonvinden, genom höstens gula strå, har jag hört ett sakta prassel vid min sida. Dina dagar är som gräset, du skall vissna och förgå, och din härlighet skall tystnaden förbida. Jag är lejonet av Juda, son av törst och ökensänd. Rolöst driver jag om natten fram och åter,
till de stora tomma salarna, där viskar mig ibland någonting som går i ensamhet. Gråt. Det är natt i himlen. Marit går på en äng och spinner lin. Avsides lyssnar vår Herre stilla till hennes sång. Och du går här ensam och spinner, Marit? Ja, herre. Jag spinner till bruden lakanet mitt. Men tråden har ju gått av, Marit. Världen är så ond, herre. Varför har du gjort världen så ond? Se på linet ditt. Det ska bli ditt brudeliv. Och hela din kärlek och längtan är det. Men du har bara börjat än. Och vet du, Mar, jag har också bara börjat. Världen är hela min kärlek och längtan. Och tråden har gått av för mig också. Och Mats har gått vilse. Jag vet det, Marit. Hjälp honom, herre. Ja, Marit, jag ska hjälpa honom. Alldeles så som jag nu knyter ihop den här tråden. På samma sätt ska jag binda världen vid mig. Ska du gå ner till jorden, herre? Jag ska gå ner till jorden för alla de vilsegångnas skull. På jorden har 25 år förflutit. Drängen Mats har blivit den rika mannen som skapar sin egen värld till grannars förfäran. En härförare och ödeläggare.
Hans rikedom växer i kapp med hans makt och hans jordiska ära. Mellan två fältslag röstar han ut till fest, ett makalöst kalas. På trappan till den rika mannens stolta hus har vår herre slagit sig ner, klädd som den fattige Lazarus. Du rustar stor, du rika man, i rock med granna våder, men glömmer bort att en är han som giver och som råder. Du tror jag frätit min herre och Gud som krönt mig till grannars förväran och tronens artiklar och 10 Guds bud och Moses och lutherska läran. Herrans alena är äran. 5000 riksdaler jag offrat och gett och sjöbärror stora och begärta. Jag offrat av väduras rykande bett som hundrade altaret svärta. Men inte i fattiga hjärta. Jag offrat åt herran om silver och guld och utländska sjalar av sin. Idag har han varit bevagen och höllt. Idag har jag segrat i strid. Idag har jag bundit 3 kungar i band och lagt deras hals för min häl. Idag har jag vunnit mig ära och land och vunnit mig frilla och träll. Men mista din fattiga själ. Du språkar om mista. Du bråkar som den som aldrig ägt ära och makt. Idag ska jag offra bland ståtliga män i Libanons skogiga takt. Min son, ta dig nogsamt jakt. Vem skulle jag kunna frukta? Vem skulle väl våga i denna dag att höja ett hotande spö emot rika mannen till tuktande slag eller utså ett bävningens frö? I denna natt ska du dö. Sankt Ilja, det skymmer kring mitt rum och det målar tungt av ångest i mitt bröst. Fast du ståndar i skymundan på din helgonhylla stum. Kan du höra mig och lyssna till min röst? Det tonar långt ur fjärran, ur landet bortanför, dunkla minnen av en fjärran, fjärran sång. Gamla röster kommer nära, ur dunkla valv jag hör som en saga om en väg jag gått en gång. Sankt Ilian, säg, väntar mig till sist blott ett mörker och en tomhet utan like? Eller gryr det fram en morgon över all min vagn och brist? I ett okänt befrielsens rike. Mats Ersson, den rika mannen, ligger på sitt allra yttersta. Vid hans pinsoffa står kurbitsmålaren, Gammeljärk och herrans ängel och betraktar medlidsamt den döende. Minns du byn där vägen slutar
gamla, gråa herbresknutar. Nötta näversulostramp i magert land. Minns du mor vid spisenhällen? Drängarna i sommarkvällen som går tigande i vädd och kärringtand. Minns du barken svart i kosten? Minns du marken, järnadsfrosten, yxans skaft som du har slipat med din hand? Det luktar sälj. Det smälter. Det blir vår. Det blir så klart i luft och i sky. Och nu går far på svedjorna och sår. Jag längtar hem. Jag vill gå hem till by. Det är väl vår. En droppa. Det är du. Det är för sent nu, Mats. För du ska dö. Nu ska du gå till helvete. Nu ska jag flå dig levande. Nu är det slut på lust och lek. Nu är du satans stek. Åh, det var värst vad du tar i. Du gapar stav så en kan bli ordentligt skrämd och blek. Och hur jag än bär mig åt och lockar med ståt och rosor och gyllene kalvar, och hur jag tigger och ger, och hur jag hotar och ber, finns det ingen som tar mig på allvar. Hust och ångest vikit dädan. Är du redo att gå hädan lugnt och trösterikt på bönders enkla vis? Är du luttrad, ren och skriftad att bli fäst vid jord och griftad? Må du gå i frid till mildan paradis. Är det vår i himmelriken? Står det hästhovar i dike? Hör jag själaringning hemma i vår by? Är en gud på porten gläntat? Vinkar åt mig, gler och väntar, och jag nalkas på en snövit sommarsky. Mats Ersson är död. Man ser nu en mur med en dörr och i rön står skrivet: Det förlorades paradis. Ut genom dörren träder vår herre. Då reser sig Mats upp ur soffan. Han är åter den unge drängen som en gång började vandra den väg som till himla bär. Han sträcker på sig och gäspar. I soffan vilar den gamle Mats Erssons stofthydda. Vår herre går leende fram till Mats. Ja, nu är du död, Mats Ersson. Ja, jag ser bättre ut. Det var inte så svårt som jag trodde. Och imorgon så kommer det folk hit och tittar på det och säger: Ja, nu är det slut med Mats Ersson.
han som skulle gå till vår Herre och kräva rättvisa. Ja, gör det. Och sen så säger de, inte han Mats Hesson fram till himmeln inte. Du är i himlen nu, Mats. Är jag? Ja, du ursäktar mig för det. Jag är just så lite yr i huvudet. Hör du? Ja. Hade inte du ett ärende till mig? Nog hade jag väl det. Nå, ska du inte låta mig få höra det? Nej. Varför inte det då? Nej. Det är just som lite harmligt. Säg ändå du. Nej. Jag åtrar mig. Så? Se på Gud. Det är nog inte jag som ska gå till rätta med dig. Vad är det där för det? Vad tror du? Får jag titta in dig med? Bara lite. Ja, det kan du väl få. Nå, vad ser du? En stuga. Nej men, det är ju farstuga jag ser. Och Marit går i körlande med storkörjen. Jag är hemma.